Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag tänkte jag göra en väldigt efterfrågad video som väldigt många har frågat efter, eftersom att jag gjorde det för kanske 4 år sedan. Gjorde jag en video här på YouTube, ni behöver inte gå och kolla på den. Men då gjorde jag en video om hur man får ett bättre och välmående hår. Kanske att man får det att börja växa lite och sådär. Så i denna video tänker jag helt enkelt berätta hur jag tar hand om mitt hår. Hur man kan få ett bättre välmående hår, hur man kan få håret att växa. Och bara allmänt om hår helt enkelt. Så att det här blir en brutal hårvideo. Nej, brutal blir det väl inte. Men det blir bara snack om hår. Woohoo! Säger ni alla? Nej, det tror jag inte. Utan det är bara för de som det passar för helt enkelt. Först och främst kan vi börja prata lite om hur mitt hår har gått genom vilka perioder liksom och så. Jag är egentligen typ råttfärgad. Det här typiska, normala, nordiska håret typ. Alltså som ni ser i hårbotten. Det är jag naturligt. När jag var liten var jag tror jag lite rödlätt i håret. För min pappa är rödhårig. Men jag har aldrig varit någon som färgat håret så där förrän på typ högstadiet kanske. Att jag färgade, slingade lite. Ja, då fick jag svarta slingor av frisören. Thank you! Första gången jag skulle färga håret hos frisören. Och bara, hej, jag vill bli lite ljusare i håret. Kommer därifrån med svarta slingor. Inte kul alls. Så att jag och pappa fick gå dit sen. Kommer jag ihåg. Jag vågade inte själv och klaga. Och då gjorde de om. Men sen började jag bleka håret. Vet jag ännu mer och sådär. Det är klart att jag sliter på håret. Men jag har nog ändå alltid haft hyfsat långt hår. Förutom när jag kapade av till axlarna en gång och typ grät varje kväll. Men, just nu så färgar jag ju håret blont. Jag har ju varit i alla möjliga färger, som ni vet, jag var rosa hår förra hösten, vilket jag ångrar för att jag tror det slet sönder mitt hår, för att få bort den rosa färgen var ju fan inte det lättaste. Alltså jag kämpade så länge och på den tiden jag tappade tror jag hälften av mitt hår. Alltså jag hade ganska tjockt och långt och när jag kollade på bilder liksom från året innan, alltså vad fan gjorde jag med håret? Men, sen blev jag typ halv brunett efter det. Halva håret, liksom typ hit brunett och sen ljust. Längden är tills nu i våras när jag bara, nej, nu vill jag bli blond igen. Så att så här har det sett ut sen dess. Men det är lite solblek från Grekland och så. Så ja, i alla fall, när jag tappade så där mycket hår och så började jag äta priorin. Och det är tabletter som är bra för håret. Vet dock inte om det var det som gjorde att jag fick väldigt dålig hy. Jag läste om en annan som hade också fått det. Men jag är inte säker, det kan vara något annat också. Men jag dock blev håret tjockare och längre och bättre av tabletterna. Men jag fick ju som sagt sluta för att jag vet inte, jag tror min hy reagerade konstigt av tabletterna, för det var efter jag hade börjat äta tabletterna som jag fick sämre hy, men jag vet inte. Egentligen ska ju sådana tabletter typ vara bra för håret, för det innehåller zink och sånt som är bra för hyn. Men olyckligt nog så blev det inte så för mig, så jag fick sluta. Men jag tror de hjälpte i alla fall på traven, så att det är tips till er som typ kanske tappar en massa hår och så. Testa priorin, finns på apoteket typ att köpa och så tror jag. Jag kan länka det i beskrivningen i alla fall, så det är ju inte så att alla direkt får dålig hy, utan jag hade oturen väl kanske att få det. Vad vet jag. Så nu är vi tillbaka, nu är mitt hår rätt lite. Jag ska faktiskt toppklippa mitt hår om en vecka. Innan jag åker till London ska jag till frisören tona håret lite tror jag. Jag har en tendens att få väldigt gula slingor i håret. Så att silverschampo får rädda mig. Men jag tänkte nu visa vilka... Oj, nu lät jag som en riktig stockholmare. Nu tänkte jag i alla fall visa vilka produkter jag använder för mitt hår. Som jag älskar och rekommenderar. Det här är saker som jag tycker gör mitt hår bra. Så att vi kör igång. Först och främst så använder jag silverschampo. Det här fungerar väldigt bra. Det är ett schampo som tar bort alla gula toner. Oj, nu höll jag den upp och ner såg jag. Jag kanske borde ha hållit den så. Silverschampo som är jättebra. Jag byter lite då och då, men just nu har jag den här från Eleven Australia. Jag kommer länka alla produkter i beskrivningen. Men den tar verkligen bort alla gula toner. Man får inte ha det för länge, för att då kan håret bli grålila. Och det vill man inte. Eller så vill man det, då kör på. Om man inte vill det så var försiktig. Sen som balsam har jag det här. Och det applicerar man då efter man har haft allting i håret. Och det är lite silver conditioner, alltså det är också lite för blont hår. Men den luktar så jävla gott.
Så kokos. Åh, den luktar så gott och den är jättehärlig. Jag känner att håret blir så mjukt av det här. Så att det kan jag verkligen varmt rekommendera. Ja, jag kan ju också berätta lite. När jag går hos Rapunzel, som ni kanske vet, hos frisören. Och där så gör jag Olaplexbehandling. Och det använder jag både när jag färgar håret och leker håret. Och när jag, alltså bara fristående behandling. Så, vad gör då en Olaplexbehandling? Ja, nu... Jag måste söka. Här står det: Olaplex är en revolutionerande produkt som sammanlänkar hårets svavelbindningar vid kemiska behandlingar på salong. Alltså det är någonting som liksom reparerar inuti hårstrået. Kanske inget man märker direkt efter en behandling sådär. Men alltså efter att man gör det när man typ leker håret hos frisören eller vad man nu gör. Ta Olaplexbehandling, kostar lite extra, men det gör att håret inte slits alls lika mycket. Och som sagt, svavelbindningar, det är det som, jag tror det är det som bygger ihop hårstrået så att säga. Och det här är patent, det här är en patent. Ni vet när ett företag har patent, att det är bara de som får använda det här. Ja, de har någon typ av grej, så att det är bara i den här, i Olaplex som det finns den här typen av ingredienser. I alla fall, alltså Olaplex är det har räddat mitt hår så många gånger. Alltså jag märker verkligen skillnad. Jag säger det varje gång jag går från frisören och har gjort en Olaplex-behandling, bara, håret känns som nytt. Vad är det som har hänt? Och det har jag gjort nu flera gånger då efter att jag slet sönder mitt hår. Men som sagt, gör man det då hos frisören, jag tror inte man kan köpa den här och tro att den ska hjälpa, utan man, först gör man den behandlingen hos frisören, kanske att man gör det via när man bleker håret eller färgar håret. Eller man gör en fristående behandling hos frisören. Och sen finns det den här att köpa som man sen kan använda hemma. Så att det är liksom fortsättningen på själva behandlingen. Och den använder man då i 10 minuter, en gång i veckan typ, i hela håret, hårbotten och allting. Först har man shampoo innan man sätter i det här. Har i det här i 10 minuter. Jag tror man till och med kan sova med det om man vill. Och sen sköljer man ur det och sen har man shampoo igen för att det, ja, man ska ha det för att annars får man jättefettigt hår. Men Olaplex, alltså ni som inte har testat det borde verkligen göra det. Sen så använder jag också hårinpackning, då använder jag den här. Det är en silverinpackning som jag har använt, ja, jättelänge liksom, från Kevin Murphy. Som sagt, jag länkar alla produkter i beskrivningen. Sen så har jag den här hårinpackningen också. Så jag blandar dem lite för att jag vill ju som sagt orka vilja tona med den där. Men den här är så här intensivt fuktgivande. En intensivt fuktgivande hårborttagning tänker jag säga. Hårmask. Från Moroccan Oil. Så nu, åh, den luktar så gott. Ja, så den här har man i 5-7 minuter. 1-2 gånger i veckan. I love it. Så brukar jag också använda den här efter jag duschat eller när jag har håret blött och så. Det här är för light, alltså för ljust hår. Det finns en vanlig också om man inte har ljust hår. Alkoholfri. Känns som det är typ dricka, eftersom det är så alkoholfri. Men det finns ju alkohol i produkter också. Men i alla fall, den här är jättehärlig. Applicera. Gud, jag kan typ inte prata det. Men applicera en liten mängd i fuktigt eller torrt hår. Sen styla som vanligt. Undvik kontakt i ögonen. Ja, det är inte till för att stoppa i ögonen direkt. Jag kan läsa. En unik ultralätt form rik på antioxidant argan oil. Alltså, oila! Alltså, jag kan inte prata olja. Men, alltså den här är jättebra i alla fall. Så det är perfekt. Jag brukar ha den i hårtopparna. Sen tänkte jag tipsa om lite extra produkter som jag ibland använder. Det här är ett serum man lägger i hårbotten som ökar hårtillväxten. Så det är perfekt om man vill få tjockare hår eller mer hår helt enkelt. Så masserar man in det här i hårbotten och sen kammar ut det som vanligt. Jag brukar göra det kanske om vi säger att imorgon vet jag att jag ska duscha håret, så brukar jag göra det här typ kvällen innan och masserar in i hårbotten. Liksom det ökar, jag tror det ökar blodcirkulationen och så att liksom gör att hårsäckarna öppnar sig fortare, tror jag. Nu ska inte jag säga någonting här så att inte jag säger något käpprätt åt helvete. Så inte jag sitter där och ljuger. Men i alla fall, det här är från Swiss Clinic. Sen tänkte jag tipsa om två extra produkter. Jag lever på torrschampo. Perfekt också för mig som får utväxt. Att man kan sprida lite i hårbotten liksom för att täcka utväxten. Hårschampo. Torrschampo så använder jag typ varje dag. För att det är en lifesaver, jag till och med så här mini. Och jag älskar Batiste mest, tror jag. Jag har testat många märken, men jag tycker att det slår de flesta. Sen tänker jag som en avslutande grej tipsa om det här. Det är en hair mist från
Rapunzel of Sweden, som är som en, vad kan man säga, hårparfym. Där har vi det. Så man sprider det här. Mm, den här doftar så gott. Oj, nu tog jag ansiktet upp. Ja, men det är en hårparfym som du bara sprider om du vill fräscha upp håret lite. Jag kan aldrig säga att du har otvättat håret men ändå vill, inte hinner duscha håret, men ändå vill att det ska liksom lukta så här nytvättat och fräscht. Ta det här, jag brukar ofta ta det. Ja, men bara ändå liksom, när, alltså, för att håret luktar fantastiskt gott när man har den här sprayen. Det här är en ny, jag har använt, tror jag använt slut på min första. Så det här är en ny. Men det här är min favorit, det finns ju andra dofter också, men den här. Så gott. Så att det kan jag tipsa om man vill ha gott i håret. Typiskt nog så hittade jag inte min bästa hårborste, Tangle Teaser, men det vet ni ju säkert vad det är redan. Det använder jag hela tiden, så jag har massa Tangle Teaser som jag använder på mitt hår. För det är skonsammare för håret och så kan man borsta den i blött som man annars inte kan med vanlig borste. Som sagt, andra liksom tips, alltså som man, om man vill ha liksom små tips så där i vardagen. För att få håret, alltså för att inte slita så mycket på det. Jag till exempel självtorkar håret jämt. Alltså jag äger inte ens en hårfön, så jag låter det alltid självtorka liksom. Sen så sover jag oftast med olika frisyr. Att jag flätar ibland liksom, för att det sliter inte heller lika mycket om man sover med en lös fläta liksom, för att då är inte håret åt alla håll. Man kanske inte ligger och gnager på håret liksom på samma sätt. Så att sova med en lös fläta är perfekt. Sen brukar jag lite då och då försöka massera hårbotten, för det som sagt ökar blodcirkulationen i hårbotten, för hårsäckarna liksom. Så att det är ju perfekt att göra när man typ gör Olaplexbehandling, att liksom verkligen då passa på att massera liksom, ge en extra boost till hårbotten. Sen så duschar jag håret, tvättar jag håret 2-3 gånger i veckan. 2 gånger i veckan skulle jag nog säga ändå. Så att jag liksom övertvättar inte hår, för det är inte heller bra. Egentligen sliter det ju igen att använda schampon och sånt för håret. Så jag tvättar håret typ 2 gånger i veckan, tror jag. Ja, någonting sånt. Något mer, alltså sen är ju hälsan i sig väldigt viktig. Alltså man vet ju att det ofta inifrån spelar sig utifrån. Alltså mår man bra och så mår man, blir håret bra liksom. Har man en stressig period i livet, ja då kanske man tappar hår. Så att man kanske ska se över sin livsstil. Man kanske sover för lite. Stressar för mycket. Ja, men det är klart att håret påverkas av det också. Så sådana där faktorer har större påverkan än vad man tror, tror jag. Så att sånt kan man ju också se över. Men som sagt, det finns ju tabletter hit och dit om man vill prova på det och så. Men ja, det var väl det. Sen jag använder typ aldrig värmeverktyg. Alltså jag lockar håret ibland, plattar aldrig. Och gör jag det så använder jag ju såklart värmeskydd. Och jag, som jag sa, jag är ju inte liksom mitt hårs bästa vän, tror jag. För eftersom jag bleker håret. Men jag försöker att inte göra det så ofta. Nu gjorde jag det i våras. Egentligen skulle jag vilja göra det nu nästa gång jag ska dit. Men jag tänker att jag väntar nog en gång till. Så får de typ tona håret eller någonting. Att det sliter ju liksom inte alls på samma sätt som blekning gör. Alltså jag kollade på en bild för när jag gick i typ 8:an till typ första ring på gymnasiet. Ettan på gymnasiet. Alltså jag hade så långt hår. Jättelångt och tjockt. Men det är som sagt, det är ju mycket att ta reda på. Och liksom mycket meckande med att hålla håret i styr så att säga. Men som sagt, det här är mitt hår. At the moment. Ska toppklippa det som sagt nästa vecka. För det tror jag är bra för håret. Även om det liksom inte påverkar att håret blir längre, så känns det fräschare, tjockare. Och det är bra att få bort de slitna hårtopparna som jag jämt sitter och sliter i liksom så här. Sitter jämt och klipper så här i såna här delade hårstrån. Mamma blir galen på mig, för ibland gör jag det typ så här vid middagsbord. Sluta! Folk kan ju tro att du sitter och letar löst typ. Men jag bara, oopsen. Ja, det var det. Hoppas att ni kunde få lite tips och tricks och inspiration. Och kommentera era bästa hårtips. Har ni några bra hårtips? Jag vet att vissa har så här hemmakurer typ med kokosolja. Jag har provat det, men jag tyckte håret blev så jäkla fett. Och så. Men vissa passar det bättre liksom. Men som sagt, ge mig era tips. Jag tar jättegärna emot tips såklart. På bra produkter eller hur ni sköter ert hår eller och så vidare. Och så kan ni ge alla andra som tittar på den här videon också lite fler tips. Annars önskar jag er en fantastiskt bra dag, så hörs vi i nästa video. Puss och kram!